När vi nu har pratat om bostadsrätter och vad det innebär så är det intressant att ställa det i relation till det som kallas för ägarlägenhet och göra någon slags jämförelse här. Och ägarlägenhet, det är någonting som är relativt nytt i Sverige. Sedan 2009 har vi bestämmelser kring detta i svensk lag. Bostadsrätterna är ju betydligt äldre än så. Och genom den här korta genomgången här nu så ska vi då få lära oss ytterligare lite mer om bostadsrätter, men också vad som menas med ägarlägenhet och framförallt några skillnader dem emellan. Det finns väldigt många skillnader och jag uppmuntrar er att själva söka efter sådana skillnader. Och det kan man göra i en enkel googling exempelvis. Men vi börjar med att konstatera någonting som vi inte pratade om när vi pratade bostadsrätt nyss, och det är att bostadsrätt räknas som lös egendom. Lös egendom är ett ganska brett definierat begrepp. Innefattar bland annat lösören, som är lösa ting kan man säga. Men också bland annat då bostadsrätter. Och lös egendom, mycket kring regleringen kring det heter vi köplag, eller köplagen som vi säger till vardags. Och köplagen har vi pratat mer om när vi pratar avtal och köp. Där hittar man bland annat felbestämmelser, alltså vad som gäller när det är fel på någonting man har köpt och som räknas, kategoriseras in under köplagen. Och sen hade vi då bostadsrättslag som vi har pratat om här också. Och inom juridiken, man kan inte säga det nog många gånger det här med att det är så viktigt att definiera vad det är man pratar om. För att utifrån definitionen så får man olika träffar i lagen, alltså man får olika lagar man ska titta i. Som ni har sett här då, om vi definierar en bostadsrätt som lös egendom så får vi vissa lagträffar, bland annat då köplag och bostadsrättslag. Ägarlägenhet däremot, det definieras som fast egendom. Och då får vi en annan lagträff, nämligen jordabalk. För jordabalk så finns bestämmelserna kring det här med fast egendom. Och i en separat lektion om fastighetsrätt, som kan kallas eget hus, har vi mer information om vad som om jordabalk och om vad som menas med fast egendom. Men jag tänker ändå att det kan vara intressant att definiera lite kort här, titta på lagen lite kort. Ni ska träna på att titta i lagtext. Ofta hittar man ju de här definitionerna i en lagtexts inledning, och i jordabalken så hittar vi då en definition av fast egendom i första kapitlet, första paragrafen. Det står att fast egendom är jord. Och jorden, alltså marken, den är indelad i fastigheter. En fastighet avgränsas antingen horisontellt eller både horisontellt och vertikalt. Man kanske tänker sig framförallt fastigheter som horisontellt indelade. Alltså att det är en bit utav marken som man kan gå på. Och på den här marken så kan det då finnas ett tillhörande hus exempelvis, som också då räknas till den här fastigheten, fast egendom. Men däremot så är det så också att det kan alltså vara även vertikalt, alltså uppåt. Och då talar man om en tredimensionell fastighet, som möjliggör att man kan ha olika fastigheter på varandra. Och detta är det som har möjliggjort att vi kan ha ägarlägenheter. Vi kommer titta här på vad som menas med ägarlägenhet snart och se att det är mer förknippat med det här äganderätten än bostadsrätten. Och när det då ska vara förknippat med en full äganderätt, då måste man också kunna dela in det i en fastighet som någon kan äga. Och eftersom man har gjort den tredimensionella, alltså att olika fastigheter kan ligga ovanpå varandra, så har man möjliggjort för stora eller lägenhetshus att vara indelade där varje lägenhet alltså är en egen fastighet. Sen 2009 sa jag, möjligheten finns i Sverige till ägarlägenhet. Och om vi tittar på 1a-paragrafen och tittar på tredje punkten, så står det ägarlägenhetsfastighet.
En tredimensionell fastighet som inte är avsedd för att rymma annat än en enda bostadslägenhet. Där ser vi alltså att man har öppnat upp möjligheten då i lagen för ägarlägenhet. Och så kan man se när den här bestämmelsen är införd i jordabalk 2009 och sen så då löpnummer 180. Så att det här är också viktigt att tänka på. Nu får vi träna lite på det här också med att ni ser jordabalk 1970 här, men alla delar i jordabalken är inte från 1970, utan den här delen är alltså införd 2009 för att ge möjlighet bland annat till det här med ägarlägenhet. Då kan man titta faktiskt på just i Svensk författningssamling, så kan man titta på just den här SFS 2009:180 och se då vad den här förändringen innebar i jordabalken. Och då kan man läsa enligt riksdagens beslut föreskrivs i fråga om jordabalken dels att nuvarande tredje kapitlet 11 paragrafen ska betecknas tredje kapitlet 12 paragrafen, alltså att man gör en paragrafändring, och det måste man ju då, det måste riksdagen fatta beslut om som en lagändring, precis som vilken som helst. Och sen så då dels att första kapitlet första A paragrafen, här ser vi, ska ha följande lydelse, och så kommer den här nere. Så att här öppnar man alltså upp för införandet i jordabalk då utav den här bestämmelsen. Det var en liten parentes när vi tittar på lagen här, men det är viktigt att tänka på och träna på att titta i lagtext, tycker jag. Vi återgår till den här jämförande perspektivet mellan bostadsrätt och ägarlägenhet. Och konstaterar då, som vi har pratat om innan, att bostadsrätt där innehavaren äger inte lägenheten utan äger bara en andel i föreningen, bostadsrättsföreningen. Och det här innebär vissa begränsningar. Vi har pratat om några och ni får gärna undersöka närmare vad det finns för begränsningar med detta. Jämfört då med ägarlägenheten där innehavaren äger lägenheten med full äganderätt. Det är alltså en fastighet precis som ett eget hus. Och detta ger då betydligt större friheter för ägaren. I en bostadsrätt så kan man förlora sin nyttjanderätt om man bryter mot föreningens bestämmelser och lagens bestämmelser. Så kan man alltså bli utkastad ifrån sin bostadsrätt. På samma sätt kan man inte bli utkastad från ägarlägenheten. Här är det mer att om man går i personlig konkurs exempelvis och lägenheten tvångssäljs, då kan man ju givetvis förlora nyttjanderätten till den, men inte på grund av att man har brutit mot några bestämmelser i någon förening eller så. En hyresrätt kan ombildas till en bostadsrätt. En hyresrätt eller bostadsrätt kan inte ombildas till en ägarlägenhet. Det här gäller alltså bara nyproduktion. Och det kan vara att man bygger ett helt nytt lägenhetshus, eller det kan vara att man bygger en lägenhet ovanpå en redan befintlig. Då blir det också en nyproduktion och på så sätt möjlighet då till att skapa en ägarlägenhet. En bostadsrätt kan vara en så kallad lokal, alltså en lokal tillåten för näringsverksamhet, som vi har pratat om tidigare. Skillnad då bostadslägenhet och lokaler. Och här är det viktiga då vad som framgår av bestämmelserna i bostadsrättsföreningen. Medan en ägarlägenhet endast är avsedd som bostadslägenhet, och det såg vi ju när vi tittade där på 1a-paragrafen i jordabalkens tredje punkt där det stod då bland annat att det är en bostadslägenhet det ska vara. Innehavaren till bostadsrätt behöver inte söka lagfart, och lagfart det kommer vi prata mer om i den här andra lektionen också, om eget hus eller fastighetsrätt. Så det får ni lära er mer om då. Men vi bara konstaterar att det är så här, och att det beror på att det formellt sett då är föreningen som äger fastigheten och inte innehavaren utav bostadsrätten. När det gäller ägarlägenhet så måste innehavaren då söka lagfart i enlighet med bestämmelserna i jordabalk. Och så är det ju då med, som jag sa innan där med bostadsrätten och köplag och felbestämmelserna och så, att det finns felbestämmelser där. Men för ägarlägenheten så gäller ju då jordabalkens bestämmelser, och där finns också då motsvarande felbestämmelser och sådär. Och där finns också då bestämmelser om att man måste söka lagfart för sin fastighet och så då även
naturligtvis för ägarlägenheten. Det var en kort genomgång det här och jag hoppas att den kändes som att det kompletterade lite det som vi har pratat om med bostadsrätten och att ni också fick lite koll på ägarlägenhet. Och sen så uppmanar jag er som sagt för att sök egen information om detta. Det finns bra källor att få tag på med jämförelser mellan bostadsrätt och ägarlägenhet men också rena informationssidor om vad som menas med ägarlägenhet. Och sen tittar ni givetvis på lektionen som kommer här också om fastighetsrätten, som där ni får lära er mer om bestämmelserna i jordabalken.